Men tjena! God morgon! Nu har jag hamnat på här The Rock Viewpoint som jag pratade om. Så nu ska vi åka zipline. Förhoppningsvis. Det har slutat regna. Det regnade som fan på vägen hit. Men nu är vi här. Så välkomna till Andreas Reseflum här i Laos. The Rock Viewpoint. Om ni såg förra videon så var jag ju i Kong Lor-grottan. Så det är ju ganska nära Kong Lor. Om ni vet vart den ligger i Laos. Så Laos är vi. Vi ska se här. Kanske... Jag vet inte. Kanske var vandrarhemmet där. Nej, jag vet fan. Good morning. Good morning, sir. Very good. And you? I'm fine, thank you. Yeah. Do you have a restaurant here as well? Oh, upstairs. Okay, yeah. Yeah, here for activities: zipline, canyoning, kayaking, upsailing. Oh, perfect. Crafting. Perfect. I will come after breakfast. I will come down. Yeah. Yes. Yeah. So, enjoy. Yeah, thank you. Så, ja. Då är jag rätt eller vad? Kör frulle först. Sen så är det aktiviteter på programmet. Ska vi se vad de har för mat. Frukost här då. Se. Hello, breakfast? Det blir en bra frukost vi. Oh, thank you. Jäklar, vilken vy. Här ska vi göra aktiviteter sen efter frulle. Så det blir kul. Och ja, vilket jag har alltid haft ganska tur med vädret. Det regnade på vägen hit. Jag åkte den här tuk-tuk. Typ tuk-tuk. Jag var väl mer lastbil med passagerare bak. Det såg inte så mycket av, men lite grann såg jag när jag gick av. Men här har vi en hel aktivitet. Här kommer man spendera pengar kan jag säga. Se vad det kostar. Jag tror inte det var så jättedyrt ändå. Men om man jämför vad man får. Men nu kör vi frukost först. Det ska bli en kycklingsoppa. Och lite grönt te. Så det blir bra. Det blir gött det. Och klockan är 8 någonting. 8:15. Så jag har ju hela dagen på mig. Och ta mig tillbaka. Sen ska jag åka vidare till en annan stad. Ja, det blir bra. Det här blir kul. Spännande. Hur länge jag körde zipline? Gjort i Centralamerika. Panama gjorde jag det. Ja, Panama. Nu tror ni att jag ska göra zipline. Eller något liknande. Men tyvärr. Så sätter regnet stopp för mig här. Så det blir ingenting. Ändrade planer. Så jag ska åka vidare istället. Men det blir en väldigt god frukostvy. Så nu hjälper de mig att fixa en buss någonstans. Vidare. Ok.
Can sit here? Ja, yeah, okej, okay, perfect, thank you. Det är väldigt trevligt här. Man kan även bo här som så här hobbythåller. Kanske kan se om jag kan hitta en bild på den här från nätet. Det kostar typ 750 spänn. Men kanske man skulle gjort istället. När det regnar. Men ja. Så blir det ibland när man reser. Vädret. Det är som i Sverige. Vädret är ju väldigt viktigt. Det pratar man mycket om i här också. Regnet. Men vi är ju i regnperiod nu. Så ja. Nästa gång kanske. Thank you. Thank you. No, okay. How many men are here, guy? Thank you. Så, då har jag kommit en bit på vägen. De pekar hit mig bara, vet du. Ja, det är kanske där borta finns minibussar då. Fattar jag dem. Så jag går dit och försöker ta mig till nästa station. Det blev lite en helt oväntad dag. Jag trodde ju jag skulle köra zipline, men nej. Regnet. Man kunde nog gjort det, men man ville kanske inte bli dyngsur. Man ville ju ha en bra upplevelse, man betalar ju lite. Så, men nu kör vi taket först då. Står ju minibussar här, så, eller minibussar. Bussar med presenning över. Ska vi kolla, vi får se här. Här har vi dem. Skönheterna. Tack. Tack. Ja, tja, jag står fortfarande här och väntar på min yttre transport söderut. Jag ska ju söderut, jag hamnar på en båt som ska norrut. Men jag ska ju söderut. Men snart så kanske jag ska åka med någon av de här minibussarna. Men jag får också
Och kolla om det kommer en den som går ännu längre söderut. Jag ska ju egentligen åka ännu längre söderut. Men ja, vi står här vid en crossroad om man säger så. Ditåt kommer man till där jag var egentligen. Och ditåt kommer man till huvudstaden. Och neråt så kommer man till dit jag ska. Taxi ska vi ju nog. Jag kommer nog inte komma dit i denna videon. Utan det blir nog nästa video kanske är taxi. Sen ska jag till något som heter 4000 Island. 4000 öar. Här i Laos som är väldigt populärt. Men den här dagen blir ju som sagt lite flummig. Skulle jag veta, ja, jag följer ju aldrig med. Jag brukar alltid skita i det. Kanske skulle jag gjort det idag. Men det är bra, men det kan ändå. Så, men idag var det regn hela dagen. Men vi kan möta, ja, lokalbefolkningen är mycket idag. Så, ja, vi väntar väl och ser vart vi tar vägen och vart vi slutar i denna låt. Nu vet vi inte riktigt. Nej, planen var att vi gör en massa äventyrssaker och filmar. Så är det ju när man reser. Man får börja, snabba beslut måste man ta. Och inte alltid de bästa. Kan vara de sånt som man gjort i hela sitt liv. Eller de bästa man gjort i hela sitt liv. Men så är det med resor. Men vi fortsätter och väntar och väntar. Det är mycket vänta idag känner jag. Men ha det bra! Ja, då var den här bussen vi väntar på antagligen. Nu ska jag gå in här. Ska vi se hur det ser ut här. Jag undrar inte själv om någon är klara. Okej, vi går in här och kollar. Kanske att du hittar väl... Ja, så ser det ut på bussen. Ja, då är vi på bussen. Och fått en sittplats mitt i gången. Ja, men vi är på väg söderut nu i alla fall. Det är ju huvudsaken att vi är på rätt håll. Sen hur lång tid det tar, det är en annan femma. Man får ha tålamod. När man inte har sitt eget fordon, så att säga. Men tummen upp för att vi är på rätt håll i alla fall. Då ser vi vart vi hamnar. Thôi hơi thứ là mà nè. Mặc xanh đi hao hẳn. Tiền thì đấy em xin được. Nhưng mà Jo, välkomna till en busstation här i Laos. Ja, ska jag åka vidare då? Eller ska jag vara nöjd här? Jag tror nästan jag får åka vidare imorgon. Det verkar som att annars man skulle kunna åka 5 ikväll. Men då är det inte, och det tar 7-8 timmar. Det är inte så jättekul. Så jag tror jag får göra så att jag får boka något boende här. Då får jag köra vidare imorgon. För man får tänka på hälsan lite också.
Jag fattar inte varför de ska gå fem. Gå fem, vad är jag framme då? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ja, skulle kanske gå i tjej. Jag har ju lite att tänka på. Men jag tänkte i alla fall avsluta videon här, vloggen här. Som sagt, det blir inte som planerat riktigt. Det blir det, ja. Men tack för att ni har tittat. Så ses vi i nästa video. Jag kanske är kvar på busstationen. Eller så har jag dragit vidare till Pax. Skulle kanske ta... Jag ska kolla lite på booking. När man kan checka in som senast och så. Men ha det bra till nästa gång. Ciao!